Då är det rördemicken, en NTG som jag har i mina händer. Och det är en så kallad shotgun mic. Den är, om jag tar bort puffskyddet, så ser ni att den är ganska lång i själva micken, alltså i själva upptagandet av ljud. Men där den tar ut, alltså med andra ord, ljudet eller namnet av shotgun-micken är det här. Den är skjutande. Den skjuter. Jag kan inte stå bakom micken, bredvid micken och prata utan att det tas upp något ljud, utan jag måste stå framför micken. Och detta då puffskyddet som man ofta sätter på ser också professionellt ut när man har på det. Ta bort annat blåsvind, blåst vind och annat störande buller som finns runt omkring en om man är ute och filmar. Sen även i denna har man detta som då man kan sätta på i professionella namn som är då ett lowpassfilter. Det är med andra ord du tar bort de låga frekvenserna, med andra ord de mörka tonerna som finns. Med andra ord kanske är en bil som åker förbi som är lite mörkare i ljudet. Då vill man sänka de frekvenserna så att den inte tas upp. Då har vi kommit till en boom som detta kallas. Ja, en boom används oftast som vi kommer gå igenom med den rördemicken som jag precis har gått igenom. Om jag kollar på den video. En boom används för att förlänga en mikrofon från videokameran till den som pratar. Och den här ser kort ut just nu men går att fälla ut i långa distanser. Distanser får man säga. Sorry på svenska. Så ja, det är väl inte så mycket mer man kan prata om den. Den används just för, speciellt för, det går att koppla in andra mycket självklart, men speciellt för den rörmicken. Som jag även kan visa er nu i denna scenen också. Man tar då micken och kopplar in den mellan hålen, mellan den fyrkantiga. Så den sitter fast. Och man kan då hålla den över personen som ska prata. Och det är ju en så kallad shotgun mic. Så du måste hålla den så att den siktas på personen. Du kan även hålla den nerifrån. Och då gäller att den är riktad 45 grader mot personen. Självklart, för det är den som pratar. Så det var då hur man använder en boom.